Romarbrevet 10:9 att om du bekänner Jesus Kristus som din Herre och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda, då skall du bli frälst. Och låt mig säga så här att du bekänner Jesus Kristus som din Herre, det betyder faktiskt någonting. Det innebär att du säger så här: jag är inte längre min egen Herre, utan du är min Herre. Det betyder att jag går inte längre min egen väg, utan du, Herren, du får leda mig. Att bekänna honom som sin Herre innebär att inte längre bara mina egna tankar, mina egna åsikter, mina egna värderingar, utan dina tankar, dina åsikter, dina värderingar. Så att bekänna honom som Herre, det har faktiskt en betydelse och det bör speglas i våra liv.